Ja, let's do this! Okej, filma in mig själv i vardagsrummet, bara sådär. Okej, nu kör vi. Det är den 7 februari idag, 2017. Tiden går så himla fort. Jag har redan gått en månad på det här året. Hela januari is gone. Och det är säkert så många som har liksom är inne på deras nyårsluften och träna hälsa och dittan och dattan. Inte jag. Alltså jag har pausat upp min träning och jag har ätit så mycket skit och jag bara känner gud, jag har fått nog, back on track igen och jag har gått upp i vikt. Jag vägde mig igår på vågen och det här visade. I know, 60 kilo. Jag fick en sån wake up call, så nu kör vi. Det är den 7 februari som jag sa och det är mitt lyckonummer. Det är nummer 7 då. Så jag kör från mig idag. Om cirka en månad åker jag och mina två tjejkompisar till Indien. Och då vill jag liksom att jag ska ha en bra hälsa och lite mer fit kropp och komma in i de här rutinerna igen. Så jag tänker köra det här i alla fall och inte bara nu fram tills min resa, utan jag kommer ju köra detta i liksom en livstidslängd hade jag ju tänkt. Så jag ska liksom göra massa grejer för detta och jag ska ge er tips på det också, på vad ni kan göra om ni vill hänga med på den här resan. Det har varit så kul om vi hade gjort detta tillsammans. Så jag startar i alla fall idag och så får den som kan hänga med mig. Jag var faktiskt sjuk igår. Jag var jättehängig. Inte sjuk som man bara hostar och så. Utan jag var så hängig och tung. Och bara kände mig, jag kallsvettades. Och kände mig jättefebrig och jättekonstig. Och det var liksom efter det som jag bara kände, nej herregud. Det är inte konstigt att jag känner så här när jag liksom ätit en massa skit. Och så har jag gjort väldigt mycket de här dagarna också. Jag har jobbat mycket och det har varit födelsedagar. Då var man på väg mot sviten för min tjejkompis Florida på Elite Avenue. Så, let's do this. Let's party. Och de har kameror och de bara, vad gör den bruden? Men I don't care. In Gothenburg City Avenue. Ska vi se. Number 8. Så länge sedan jag gick och klackade, oh my god. Hur många svit finns det? Här uppe liksom. 2 eller 3. Jag hör musiken. En hyllning till våran kära Sherlyn. Alla som är här inne, vi älskar dig och vi dör för dig och vi gör allt för dig. Vi älskar dig verkligen. Grattis på din 25-årsdag. Ja. Cherry, Cherry, Cherry,
love for Sherry. Kameraman. Så tryck jag här nere så du får heliumet, okej? Okay. Nu. Ejo, det är det här jag snackar om, det är partiet, det är 25 år fest och vi är all in one! Hej allesammans, du är det barnprogram, gissa vad jag kan ta fram! Du är det catwalk, tack catwalk shit. Han menar allvar, han menar allvar. Ooh, bringing things in back. Oh, the motherfuckers don't know how to act. Rebecca doing the sexy back. The motherfuckers don't know how to act. 500 miles and I will walk 500 miles. Det här är det fucking bästa. När man har haft en toppen kväll. Skål. Nej, det var ju hans mamma. Kan vi göra en film på det då? Birthday girl. Och det här har jag gett i present. Skrivit lite. Den har jag packat. Hon leva, jag viska, hon leva ut i hundrade år. Ja, och så pengar, jag tänkte här, vad det var. Vad jag har. Ja, det var ju kul. Akta fingrarna. Visa! Kolla, det är bebis där. Är bebis i magen där? Parmiddag här. Vad är det? Jag såg det. Han sa det. Tup-tup-tup. Vad gör du? Som barn. Det är jättestressmöster. Ja. Wow. Ska mörda den. Alla är hungriga. Och det var ett fest och vad säger man? Det är inte där jobbet. Och jag snarare sitta nu. Det känns som att jag är så långt upp här. Jag hoppar ner. Gud vad härligt. Alla skulle försöka och hitta någonstans och sitta. Hej hörni! Hej! Mår ni bra? Ja! Gud vad härligt, gud vad fint att se er allihopa, det är jättefint att se er. Ni alla här, ska jag fortsätta, ni jobbar ju på Landvetter flygplats, eller hur? Det var en som räckte upp handen. Ni har bara gratis mat. Nej, men precis, för jag har ju en fråga, för ni på morgonen när ni kommer, eller när ni jobbar, då går ni igenom de här säkerhetskontrollerna, va? Ni måste göra det fast ni jobbar där, som kan pipa, eller hur? Ja. Då har jag en fråga, för att det här har jag tänkt på sen typ 7:an när jag flög första gången. Jag har inte vågat fråga någon för jag har inte känt någon på Swedavia och sådär. Men nu tänker jag att jag kan fråga. Är det bara jag som tycker att det är... Alltså såhär... Ska jag säga det? Alltså, bara jag som tycker det är lite härligt när det piper. Bara jag eller? Alltså inte så att jag njuter av det, men att det kan vara lite trevligt men lite berörigt. Alltså, är det bara jag som är det bara jag när du känner dig igen? Fler vouchers, de vinner alla.
när du försöker... När du försöker göra en video, men de bara på för fullt. Så du hör knappast vad du själv säger. Så jag känner att jag har inte varit sjuk eller känt det där hängiga och tröttheten på evigheter. Det var ju typ så här 2 år sedan sist, så det blev så här wake up call Nadia. Så 7 februari, jag mår mycket bättre idag bara för att jag drack moringa och spirulina shotte. Ja, där har ni the secret. Det innehåller så himla mycket vitaminer och mineraler och allt detta som din kropp behöver. Moringan är rik på vitaminer, mineraler, proteiner, järn, zink, allt möjligt liksom. Moringa innehåller mer C-vitamin innehåll än apelsiner, mer kalcium än mjölk, mer vitamin A än morötter och mer kalium än bananer. Moringa innehåller även vitamin B6 som hjälper mot trötthet. Och det stämmer så himla bra in. Alltså jag, varje gång jag tar moringa och tar den här shotten så blir jag mycket mycket piggare och mer igång och mer alert och mer liksom klipsk typ. Er som är trötta, ta den här shotten. Jag tycker den är så mycket mer effektiv än vad kaffe är. Så ja. Plus att den har så mycket mer fördelar än vad kaffe har. Den ökar kroppens förbränning också. Och det gör ju den bara för att man blir mer pigg. Vilket gör att man rör sig mer. Vilket gör att det ökar kroppens förbränning. Den stärker även hår, hud och naglar. Den förbättrar matsmältningen och hjälper till att förbättra immunsystemet. Och minskar risken för sjukdomar. Den har lägre och stabilare blodtryck. Den bekämpar fria radikaler som orsakar stress, cellskada och inflammation. Den minskar vissa diabetessymptom och har hjärtvänliga förmåner. Den skyddar levern, bekämpar infektioner och förbättrar såläkning. Alltså du får ju ett ökat välmående och bättre humör när du tillför alla dessa mineraler och näring. Så det är det moringan har. Jag har ju även spirulina också i min shot där. Och då ska vi gå vidare till spirulina och vad den innehåller och vad den har för förmåner. Spirulina är en blågrön alg. Det är därför den smakar lite av sjögräs. Som innehåller väldigt mycket. Den är rik på klorofyll, proteiner, vitaminer och andra livsviktiga näringsämnen. Den renar kroppen från gifter, rensar kroppen från tungmetaller och skyddar nervceller och lever. Det är en vitaminbomb som dämpar inflammationer samt stärker immunförsvaret. Spirulina-algen innehåller framförallt mycket magnesium, kalium, natrium, fosfor, mangan eller mangan hur man uttalar det, jod och krom. Den ger en immunstärkande effekt genom att öka mängden interleukin 2 som är av stor vikt för ett fungerande immunförsvar. Och tjejer, den balanserar även PMS, så happy guys på det med, så det är en win-win situation. Spirulina stabiliserar även blodsockret, så ett intag av spirulina mellan 30 och 60 minuter före måltid ger både ökad energi och mättnadskänsla. Spirulina förebygger cellskador, vilket menas med att den också förebygger cancer. Och jag märker det när jag har tagit de här shottarna nu under den här vinterperioden, det är ju februari nu. Och jag har gått igenom hela november, december, januari. Det är jättemånga runt omkring mig som har varit sjuka, i stort sett alla nästan. Och jag har varit nära dem, jag har tagit hand om dem, jag har pussat dem, jag har liksom allt möjligt. Och jag har aldrig blivit sjuk. Peppa, peppa. Men som sagt så kände jag av igår att det kom en bomb, en smäll på mig. Alltså jag bara wow, så inte att det är någonting som verkligen åker på mig nu. Och jag tror att det kom bara för att jag inte tränat eller tagit den här shotten på 2 veckor nu. Och förra veckan för mig såg och var väldigt, väldigt hektiskt för mig. Så tog jag ju den här shotten igår. Och direkt började jag känna mig mycket, mycket bättre. Som idag är en helt ny människa. Alltså jag mår mycket bättre. Jag är mycket mer pigg och mer alert. Och känner, herregud, jag är så redo för en ny dag. Ja, och jag kan garantera nästan att det är 99,99% utav den här shoten också som gör väldigt, väldigt mycket för mig. Och min kropp mår så bra utav det och den är verkligen rensad. Den rensar all skit och alla gifter som jag ätit, för man känner att man typ svettas den första dagen utav det. Man svettas ut all skit och sen så bara blir man bara friskare och friskare, mer alert och mer pigg och mer igång. Så jag rekommenderar den här shoten så himla starkt till er.
för alla er. Oavsett om ni tränar eller inte tränar, om ni är trötta eller om ni är pigga eller vad ni än har i ert liv, så ta den här shoten. Den förebygger och gör väldigt mycket för er hälsa och er kropp. Yay! Så himla bra tips från coachen Nadja. Ni ska hänga med mig på min resa. Och jag kommer börja vlogga. Det här kommer vara typ min första hälsosamma reseblogg och allt detta. Så ja, från och med idag så kör jag. Och jag kommer bara bombardera er med massa videor över mitt liv. Vilket innehåller typ hälsa, träning, skönhetstips och resor, vänner, alltså utflytter tänkte jag säga. Inte utflytter, men aktiviteter och så. Så ja, det har varit så kul om ni följer mig och om ni kommenterar en massa. Och give me all that feedback, honeys. I need that. För det är ni som vet vad ni gillar att se. Ni kan ge mig tips på vad jag borde göra för er också. Så att ni vill se mina videos mer eller någonting. Okay, let's do this together. Jag går inte så jättemycket på vågen även om jag vägde mig igår och bara shit damn 60 kilo. Bam! Jag menar, någon gång i livet måste man ju väga 60 kilo, eller? Ja, nu kanske många sitter där hemma och tänker, men vadå 60 kilo när det är inte så mycket. För mig är det mycket. Man är olika. Och jag tar det som att istället för att fortsätta gå upp till 70 kilo, 80 kilo, så känner jag att wow, varningstecken, jag vill back on track to min riktiga kropp typ. Och jag pratar svengelska för I'm so retarded and all that kind of saker. Yeah. Så är det. Nej men okej, på riktigt nu, skärp er. Nej, ska jag bara, jag ska skärpa mig. Så ni hänger själv på mig. Ni får hänga med mig istället. Så tar jag det bit för bit. Så let's do that kind of moringa och spirulina shotten som jag pratade om. Den är så himla god. Not, oh my god, den är så himla äcklig. Alltså det verkar som att jag tar emot när jag typ tar den shotten. Men min kropp behöver den. Jag får i mig all that shit som jag behöver liksom dagligen. Så. Men man ska inte ta den varje dag för då blir din kropp för van för det. Jag brukar ta den typ varannan, var tredje, två dagar, det är så olika, i alla fall inte varje dag. Så men let's do that shot, okej? Okay? Häng med mig. Let's going to the kitchen. Go to the kitchen. Först av allt så behöver du en kopp, inte så stor utan en liten, därför jag tar den här fientliga saken så. Du behöver även, OMG, what is this? Oh my god, hell no. Det här ska vi rensa, så vi gör vi innan vi tar shotten. Jag ska bli hälsosam och bara liksom rensa min kropp och massa skit och sånt som jag har ätit. Och busted. Jag har även chips. Goodbye, my lovers. Okej. Okay. Oh my god, no! I really love you, but you gotta go. Goodbye, honey. Jag är så himla sockerberoende. Och alla mina nära kära så vet jag. När jag äter så äter inte jag typ den här lilla skålen och nöjer mig. Utan det här är typ min frukost och lunch. Oh my god, no! Jag är så ledsen i ögat. Ska jag slänga detta? Mitt hjärta, det verkligen brister. Okay, I can do it. Yes, så om jag kan så kan ni, för jag har som sagt extremt sockerberoende. Hejdå. Jag kommer sakna er. Nej, men inte släppa taget. Hello, let's go. Bye. Jag är syrian libanes och finsk och svensk då. Så det här är såna libanesiska kakor typ som jag fått från släkten. Och de är så goda. Passar till te och kaffe, men inte för min framtid. Så vi gör så. Goodbye. Jag vet inte hur jag ska göra med mitt liv längre. Oh my god, jag typ ångrar mig. Hör ni, de har ropat upp mitt namn. Stäng den shiten.
Livet går vidare. Du behöver inte sånt som drar ner dig. Så det är det här du behöver för världens grymmaste bästa tjock liksom. Vatten. Moringa, spirulina och saft. Nu tuggar den smaken då. Let's do this. I'm heading off to see the lights. I'm heading out to see the world. I'm doing all the things I should have done long ago. Should have done long ago. Set sail. Kan Nadia dricka hälsosam shot? Of course I can. Inga problem, herregud. Watch me. Jag ska kolla på det. Det lägger sig typ överallt. Ja. Det är typ såhär 3-28 för mig. Herregud. Okej. Tar vi en gång till. Amen to that. Jag får fan kvar seriöst. Okej. Okay. I'm ready. Oh Jesus Christ, it's so damn good. Jag har haft en piercing innan i tungan. Det är därför det är ett hål mitt i där. Och det vill inte läkas. Let's move on. Jag har ju då gjort en 25 dagars utmaningsresa också. Och med utmaningsresa menar jag liksom, det är en challenge typ för mig. Och det innehåller träning, hälsa, kosten och försöker göra en detox typ av min kropp. Så jag försöker rensa kroppen på alla gifter och skit som jag har ätit. Här har vi min 25 dagars utmaningsresa. Start idag då, 7 februari. Så ser den ut. Har jag ätit bra eller har jag ätit dåligt? Har jag tränat eller stretchat? Det fyller jag i liksom på dagarna. Och sen så har jag skrivit betyg som ger betyg över de dagarna som har varit. Så ser min 25 dagars utmaningsresa ut. Ni kanske vill göra den helt annorlunda. Men jag rekommenderar er att ni gör en sån här utmaningsresa i alla fall. För er som har något mål till att gå ner i vikt eller ha en förbättrad hälsa. Alltså kosten och allt detta. Gör en sån här plan liksom. Gör ett sånt schema för dig själv. Även om det är, för nu är ju min på 25 dagar. För att nu har jag 25 dagar kvar tills jag och tjejen åker till Indien. Jag kommer fortsätta med detta när jag kommer hem från Indien igen. Och ha detta som en livsstil. Men ni kan ju kanske göra det på, om ni vill ha det på 2 veckor. Om ni vill ha det på 1, 2, 3 månader. Det beror på hur lång er resa är, utmaningsresa är. Det här är i alla fall min 25 dagars resa. Ni kan göra om den också hur ni vill. Jag har ju lagt mig på 5 dagar för att det känns lättare. För när det är 5 dagar så känns det inte lika tungt för mig tycker jag. Ni kanske vill ha den på 7 dagar. Liksom en måndag till en söndag. En onsdag till onsdag eller whatever. Och göra den på 7 dagar. Där det blir en hel vecka liksom. För mig tycker jag att det var för långt så jag körde på 5 dagar. För när jag då kryssar i och ja, men jag har tränat. Ja, men jag har ätit nyttigt. Då blir det liksom så här. Ah, ja men herregud, nu är det typ som en ny vecka, alltså ett ny spalt. Och då blir det mer motiverande till att nu ska jag ha samma grön och alltså att jag har ätit nyttigt och tränat och allt detta på nästa rad också. Än om det blir 7 dagar blir det så oh my god, det är så långt. Men det tycker jag. Ni kanske vill göra det helt annorlunda liksom. Så, men shoot, det här rekommenderar jag verkligen. Gör en sån här utmaningsresa för dig själv. Så blir det mer motiverande för dig. Så det sitter psykiskt alltihopa liksom. Men det är väldigt svårt att hålla det när man bara, ja men jag ska. Och så tappar man det och så bara, nej nu efter helgen, nu på måndag, nu jävlar, nu kör vi liksom. Och då kommer jag vara så nyttig, jag kommer träna och så gör man det 2-3 dagar. Och så bara, boom, så faller man igen och så äter man onyttigt. Och jag vet att jag bara för att jag själv har varit i de spåren innan. Woho! Om jag har, och herregud, jag har så mycket. Så men gör detta för er själv. Så nu kör jag i alla fall min detox och träning och hälsa och styrka. Här har vi då målet. Så jag kommer om, när vi är inne på mittenveckan här, 11-15 dagen. Så får vi se hur det har gått. Och sen så får vi se slutresultatet också.
Let's detoxa that body. Men snart kommer en till video, så don't be a stranger. Hör av er, kommentera, skriv, säg någonting, gör vad som helst. Det har varit så kul för mig. Så får ni ha en helt fantastisk, underbar dag och vecka. Jag älskar er alla där ute. Så mycket. Kärlek ger mer kärlek, eller hur? Spread that thing out. Sparkle it, baby. Everywhere. Akira, puss!